Hallå? Hallå? God dag. Det gäller dagens annons i tidningen om bortsprungen hund i Jämtland. Ja. Det var inte så att jag såg en nere utanför Falkenberg. Var är det? Ja, det är vid Stuvesberg. Va? Vid Stuvesberg. Är det långt härifrån? Ja, hur långt ligger detta ifrån? 4 mil eller? Vilket håll var det? Ja, åt efter vägen neråt. Jaha, till Jokkvall? Ja, ungefär. Var det på den här sidan älven? Det var på andra sidan. På andra sidan älven? Ja, det var precis in till Äsne och sen där älven här ens där, va? För en två, ja, på andra sidan. På andra sidan älven? Ja, just det. Den kortaste delen på älven var den på andra sidan. Ja, jag begriper inte var den nu skulle vara. Är det nedanför Jock? Ja, just nedanför. Ja, hur såg den ut? Ja, den var väl lite, den var lite mörkfärg på. Jo, och ja. Med lång svans. Ja, 3/4 ungefär på längden. Nej, jag satt med en god vän i bilen. Vi satt och målade av ett par saker där. Jaha. Ungefär 30-40 meter ifrån. Jaha. Verkade hela tiden spana efter någonting. Jaha. Jag trodde först att det var andra som var ute i samma ärende i trakterna där. Men vi såg inga just vid detta tillfället. Den ena hade en liten låg hatt på sig och han gick ut för alltså, va? Men då var den borta sedan. Ja, varifrån? Ja, no, de kan ju åka dit och titta, men de är inte nu hemma. Ja, trattan, sa de, va? Va? Det är inte någon hemma. Nej. Inte Karan, men... Nej. Var det nedanför? Ja, det var nedanför Jock. Ja, nedanför Jock. Ja, en 3/4 ungefär. På andra sidan. Ja, på andra sidan. Ja, backen. Kom den fram när ni kallade på den? Ja, den var kammad och fin. Den kom på andra sidan bara. Och det är klart, man ser inte så noga för det gick så fort också, va? Jaha. Får se om det... Om den nu... Den hade en del klackar på sig, tyckte jag, i färgen, va? Mörk? Ja. Jo, småmörk alltså. Varken ljus eller mörk. Men den var väl mer i den färgen som man brukar säga, va? Ja, som blå. Ja, blåblant. Ja. Och så, jag tror att han har lite vitt under nosen eller någonting sådär. Ja, Ford Brothers var med också, satt in under det, va? Ja. Ja. Det är visst väldigt fint. Vem är det här som ringer då? Ja. Den hade väl någon form utav att det var, jag tror att det var flera stycken som var ute, va? I något... någon form av gång alltså, va? Men det var det inte, utan då säger han till mig så här att det var ju egendomligt, vi måste titta kanske för säkerhets skull, va? Ja. Men då, det gick så fort för att det höll på att nermörkna också. Ja. Det mörknar ju så väldans. Var tror ni man skulle ringa? Till Jokkvall någonstans? Ja, det är väl inte otänkbart, det är möjligt alltså. Ja. Om den skulle komma till Jokkvall. Ja, det är väldigt drävsläpp den har med sig kanske. Ja, det kan hända att den springer till by. Ja, just det. Jo. Men vi ringer igen, va? Ja.